to those eyes and see you now so face. Her hair reminds me of a warm, safe place where as a child I pray for the thunder and the rain to quietly pass me by. Whoa, sweet child of mine. Ja, jag är... Ni är tillsammans. Sweet love of mine. Enda hållplatsen Jordbro. Vad sa han? Nej, men tjenare. Vad sa han? Enda hållplatsen Jordbro. Vadå, måste vi gå av här? Nej. Nej, okej, bra. Men jag ser inte. Vad fint är mörkt hår? Jag måste färga om det. Alltså trollet, ser du inte att hon har färre hår? Ser du inte att jag färger hår? Jo, klart jag. Man har inte sagt något. Nej. Så du tyckte det var fult? Det är rätt fult just nu. Det är typ lite grönt. Lite gräddigt? Ja, just nu är det gräddigt. Just nu är det gräddigt. Han bara blir sur och tror. Alltså, Sjunga! Sjunga! Där vi talar. Han kan ju sjunga. Fortsätt. Ja, kära barn. Sjunga. Jag sjunger bättre när jag kunde när jag nykter. Jag kan sjunga. Nej, men grejen är att det är inte jag som tycker att det låter bra. Det är Titti som låter.